Barnen som skådis. Ja, så jag gick på en teaterskola på 19, när jag var bara 20 år gammal, 19-20 år. Det var det första kontakten med det. Sen jobbade jag med andra jobb och sen kom jag in på det som nu heter Teaterhögskolan, som då heter Statens scenskola i Göteborg. Och det var i mitten på 70-talet. Så gick jag där några år. Så jag var 22 när jag kom in. Och så gick jag ut 77. Och sen så fick jag jobb i, ja, det första jag fick var en tv-serie som heter Hedebyborna, som blev ganska uppmärksammad. Och sen var jag i Åbo i Finland ett år. Och sen 78 på hösten så kom jag till Stockholms stadsteater. Där har jag varit mest. Så det var på 70-talet kan man säga. Du träffade Lotta Torell på jobbet. Hur är det att spela mot sin partner? Jo, det är väldigt kul faktiskt. Ja, vi träffades på jobbet, det stämmer precis. Det var i Pildansparken här i Malmö. Det var 3 år på raken, vi spelade först där. Och sen andra året så, ja, så blev vi förtjuta i varandra. Vi hade samma humor och tyckte om varandra. Mm. Så är det nu. Har vi spelat i höst i Malmö. Mm. I en fars här som heter Rak ner i fickan. Som gick i Kalmar som sommarteater i somras, och så har han kommit till Malmö. Mm. Och där spelade vi mot varandra igen. Men innan, men sen Pildammarna så var 2003, 2004, 2006. Då har vi dröjt ända till nu innan det blev igen. För hon är ju här nere hela tiden. Jag är ju nästan enbart i Stockholm. Men så det var kul att få ses igen. På jobbet, vi ses ju annars naturligtvis. Ja, ja. Vem man bäst skådis, Lotta eller du? Ja, men jag är artig. Hon är bättre på allt. En bättre människa. Du har kallats för teaterns John McEnroe. Berätta. Du grävt i arkiven. Det var på 80-talet. Men det var att jag var med humör. Jag var så, när det inte blev bra, då blev jag oerhört irriterad. Men mest på mig själv. Mm. Och sen kunde jag, så jag hade, det har jag haft sedan jag var barn. Temperament. Det var det de tänker på. Vad är det, teater eller tv? Ja, det där är en ganska bra fråga, därför att när man har spelat teater med publik som man möter då på en scen, då är det väldigt skönt sen att gå och spela in tv eller film. Då är det man bara ha en kamera. Det som är fördelen med det framför allt är ju att när man har gjort en scen så är den klar. Man upprepar ju inte den varje kväll. Och sen så är det då du kan spela på ett annat sätt när man utvecklas. Men en skådespelare måste ha, anser jag, för att bli bra, hela tiden ha kontakt med teatern. Ungefär som ett rockband. Om du bara sitter i en studio och spelar en skiva och aldrig har en konsert, då blir det inte heller bra. Så man måste ha det där flödet. Så det är, jag växlar hela tiden. Och jag tycker det är givande. Så jag tycker om båda sorterna. De är olika, men de är bra båda. Hur kommer det sig att Gustav Svensson blev så folkkär? Alltså det var ju ett bra manus överhuvudtaget. Alltså vi passar väl för rollerna allihop där, tror jag. Men just Gustav, han är ju sån... Han ger sig ju aldrig. Han misslyckas ju hela tiden. Om han hade blivit knäckt av det, då hade det varit en tragisk serie. Då hade det varit helt hemskt inom honom. Men han kom på nya grejer och han är ju helt verklighet. Han är ju inte förankrad i verkligheten det minsta. Så han är... Jag vet inte varför. Det är väl det att han är sån... Han är i grund och botten snäll, men han är ju dum. Ja. Han är ju knäpp. Och det är väl det man tycker om. Vad är ditt bästa minne från Svensson och Svensson? Ja, herregud, vi gjorde så många avsnitt och så gjorde 2 filmer också, 2 pjäser, så att det finns ju att välja på hur mycket som helst. Men svårt att plocka ut ett enda. Så alltså, vi hade väldigt kul hela tiden. Susanne och jag funkade väldigt bra ihop, vi hade roligt ihop. Vi var aldrig osams om någonting faktiskt. Så det. Och trots att jag var McEnroe då, så vi funkade jättebra. Så det var en lång räcka. Och det är kul att man kommer ihåg den fortfarande faktiskt. Vad är det pinsammaste du har gjort på scen? Den frågan har jag faktiskt aldrig fått. Så, jag är svår intervju, jag kommer inte på något. Men jag vet inte, jag har inte varit med om något som är pinsamt, det måste jag säga. Nej, jag har klarat mig undan det. Det har gått bra. Jo, det är klart det har gjort som människa. Men på scen har det inte varit något som har inträffat sådär.
Men där kom, jo, man missar någon replik och så måste fleringen när man kommer in fel. Det händer, men det är inte så pinsamt egentligen. Om det ska vara riktigt pinsamt, då får man gå till privatlivet. Tror jag nog. För alla gör vi misstag ibland, så är det ju. Fast jag har ganska bra koll när jag spelar teater, jag måste säga det. Ursäkta att jag skryter, men ungefär så. Vad skulle du ha gjort om du inte hade blivit skådis? Ja, det funderar jag på. Jag nog fotograf, tror jag. Eller tecknare, för jag gillar att rita målar när jag var grabb. Och funderar på att söka in på konstverk också. Men jag har nog blivit fotograf, tror jag. Jag tycker om vilja att fotografera och skapa bilder. Något med bild hade blivit, det är jag nästan säker på. Ja. Förmodligen. Mm. Vad gör du på din fritid? Jag har ingen. Nej, när jag är ledig så jag är bokläsande människa. Fast nu har jag hamnat i en period. Jag lyssnar väldigt mycket på ljudböcker. Och jag är nästan beroende av det som en narkoman. Jag sitter med hörlurarna hela tiden på kvällen och lyssnar. Det är väldigt kul faktiskt. Så det gör jag. När jag är ledig så lyssnar jag på ljudböcker. Annars så arbetar jag ju mest. Vad är det för böcker? Ja, alltså när jag läser böcker då är det väldigt blandat. Det kan vara allt möjligt, dagsaktuellt eller debattböcker eller vad det nu kan vara. Men är det ljudböcker då är det nästan uteslutande deckare. Mm. Det passar sig bra att lyssna på. Sen har man ju fått vissa favoriter som man har. Jag tycker Lars Keplers böcker tycker jag är outstanding. Det är otroligt spännande. Alltså. Mm. Och det är Jocke Malmsjö som läser in dem. Mm. Det har kommit ut en ny Lars Kepler. Jag var ju så här lycklig, nu kommer jag en till här. Började jag satt nu i förmiddag så lyssnade lite efter frukost. Har du läst in någon talare? Ja, men det är nog det. Jag är missnöjd med min karriär. Jag har inte lyckats, men jag gjorde ett par stycken. Men jag underskattade problemet. Jag kom från en inspelning hela dagen och satt mig där och blev väldigt fort trött. Så det blev inte bra de där, så jag fick inga nya förfrågningar. Och jag trodde att det här fixar väl jag, som är så, kan så mycket, tänkte jag. Men det där är väldigt tröttande när man läser in böcker. Du måste vara väldigt påläst och du måste ha förberett dig. Man blir snabbt väldigt trött. Så jag blev väldigt, väldigt trött när jag läste. Så de blev inte bra. Så det är det sämsta jag gjort faktiskt. Men däremot har jag ju dubbat massor med film. Så jag tänkte, men det är annorlunda när man dubbar en tecknad figur, Disney eller vad det är. Att läsa, men jag ska försöka få revansch här och ringa Bonnier Audio och säga, nej, ge mig en chans till här. Jag kan det här egentligen. Vilket avslöjande. Ja, är det? Det har inte varit bra faktiskt. Jag är missnöjd med det. Alla tror att jag lyser inte in böckerna. Nej, jag gör inte det. Mm. Gav upp. Mm. Men det finns kollegor som är dyslektiker som inte kan läsa in böcker. Kända kollegor kan jag säga. Väldigt kända. Men det är jag inte. Alltså, det finns ingen ursäkt i mitt fall. Vad är det bästa med Malmö? Ja, jag tycker somrarna är fint. Det sämsta är ju vintern naturligtvis när det blåser. Men jag tycker atmosfären. Alltså det var 2000 på hösten. Det var första gången jag spelade teater utanför min hemkommun då. Det var en stor produktion som skulle gå upp här och fråga om jag kunde vara med i den. Jag var en musikal, så jag sa, jag sjunger inte, alltså, men då fick jag en annan en rolig roll. Och då köpte jag en lägenhet här nere för att tänkte då kan man få istället för en sommarstuga. Och då blev det, för jag har ju alltid gillat Skåne. Och det var ju ett klipp för mig. För nu har jag den lägenheten, det var ju så hemskt mycket billigare än hemma. Så att, jag hade ju råd med då, så köpte jag den. Och sen på sommaren så har man bilen här nere så åker man iväg på alla möjliga utflykter. Och just Malmö, ja, Lilla Torg är ju fantastiskt. Men hur taget har Malmö blivit så fint? Mm. På 80-talet, jag var kär i en tjej då, så pendlade jag från Stockholm till Malmö och gick på scenskolan. Mm. Då var det ganska fult. Det var mycket sådana här bombhål. Man rivit ett hus och inte byggt ett nytt. Och så var det bara en grusväg med parkering. Det där är ju helt borta nu. Och uteserveringar och parker. Så det har ju blivit en väldigt fin stad. Mm. Men jag trivs i Skåne överhuvudtaget. Men Malmö tycks jag väldigt bra med. Mm. Ja, atmosfären och folk. Så det är. Jag brukar säga att när tåget bromsar in i Malmö, då känner jag semester. Och det bromsar in i Stockholm för jobb. Faktiskt. Ja, men då tackar vi för ju. Ja, det var det. Ska tacka. Trevligt. Fin hund också. Det var en bra fråga tyckte jag. Det var lite oväntat. Allan, du har jobbat med Robert Gustafsson. Ja, jag har gjort. Du ska jobba i sommar igen. Mm. Sommarteater. För det var ju roligt. Ja, vi har gjort det. Jag har råkat köpa in i höst. Vad sa du? Du har råkat köpa in i höst.
Det gick ju väldigt dåligt på hästen. Ja, ja, den där serien. Ja, just det. Robert Gustafsson, tre trappor, ja. Det, då kan jag säga när vi spelar in det, så jag är livrädd för hästar, så jag. Yeah. Jag står en bit ifrån fanskapet. Vet du. Jag litar inte på hästar. Man har gärna som en valnöt. Då kan jag bli livrädd med en glasflaska och börja springa iväg. Och 600 kilo. Nej, ty fy fan. Så när vi tog den bilden var det inte. Oj, oj, oj. Herregud. Om jag säger att jag är mytoman, tror du mig då? Kan du presentera dig? Ja, jag heter Carina Nilsson och jag är socialdemokrat och kommunalråd här i Malmö. Och jag är också ordförande i sociala resursnämnden. Djurkursen kommer till att försvinna. De här lånecyklarna. Hur kommer ni då till att göra? Ja, det är en väldigt bra fråga faktiskt. Nu är inte jag ordförande i tekniska nämnden som har hand om det. Så det får jag ta med mig dit, för det vet jag inte. Men en sak är ju säker, vi ska ju ha kvar cyklarna. Mm. Så att vi måste ju lösa den frågan med något kort i så fall. Vilka främmar vi kommer att se i Malmö i år? Ja, alltså det är ju, vissa saker är sådär akuta problem som man måste göra någonting åt direkt och som man förhoppningsvis då också kan se skillnad inom ett år. Men väldigt mycket av det vi gör, det gör vi på lång sikt. Och man måste jobba både med det som ska ske direkt och ha långsiktiga strategier. Men det som det har pratat så mycket i Malmö nu, det är ju de här som har blivit mördade, om kriminalitet. Och där är ett sånt område där vi måste se till att det sker någonting både snabbt men också att man förebygger att fler alls kommer in i kriminalitet och drogmissbruk, som ju ofta är förknippat med det som sen till slut blir skjutningar. Och det snabba vi kan göra det är nu att vi ska få hit fler poliser. Och det har Malmö stad jobbat för. Då tänker man kanske, varför anställer vi inte bara fler poliser? Det är inte kommunen som anställer poliser, utan det är ju staten. Så att vi kan inte själv bestämma det, utan vi måste fråga staten. Men sen är det också så att det finns inte hur många poliser som helst i Sverige, för att det utbildas för få. Men de som utbildas måste i större utsträckning komma till Malmö, och det måste de göra snabbt. Och sen måste vi sätta upp fler kameror så att vi får ordning på vissa områden. Jag har gjort det. Det är andra gången ni begär den. Ja, och det är ju som sagt, det är ju säkert så att Stockholm och Göteborg, Stockholm har ännu fler skjutningar än i Malmö, så att det är klart att många poliser är där, men det är kanske också så att när de som bestämmer sitter i Stockholm så ser de bara de problemen där. Och därför måste vi få hit dem till Malmö så de förstår att vi också behöver mer hjälp. Hur tror ni att politiker kan, de har blivit kriminella? Ja, alltså att man blir kriminell, det handlar ju oftast om att man kan säga en sak, att man får inget jobb. För har man ett jobb så får man ju en inkomst av det, och då behöver man inte hålla på och stjäla saker eller så. Men att få ett jobb handlar ju oftast om att man måste ha betyg från skolan eller en utbildning. Mm. Så att det här måste man börja med kanske redan när man går i förskolan, att man tycker det är roligt att gå i skolan, att man lär sig saker så man får betygen som sen leder till ett jobb. Så egentligen måste man förebygga kriminalitet genom att se till att alla barn klarar skolan och att arbetslösheten sjunker. Det tror vi är det som är det viktigaste faktiskt. Antal brukare i daglig verksamhet beräknas öka med cirka 20% i år. Är det rimligt att inte skjuta till mer pengar?
Nej, det är det ju inte, utan vi kommer skjuta till mer pengar faktiskt. Så att nu när vi tar internbudgeten så kommer vi att fördela om så att det blir mer pengar till daglig verksamhet. För att vi har fått, vi fick inte pengar specifikt till daglig verksamhet, men vi fick ungefär 7 miljoner för att Malmös befolkning ökar. Och då ska det liksom räcka till sådana här saker som att bygga ut på grund av att det blir fler. Så jag har ändå den förhoppningen att pengarna räcker till daglig verksamhet trots att det blir fler som kommer dit. Sen jobbar vi ju ändå på att också man kan komma ur daglig verksamhet och gå vidare till ett annat jobb. Ja. Och i fjol var det 4 som två kvinnor och två män som gick vidare från daglig verksamhet till jobb. Ja. Så att det är inte så många, men vi jobbar ju hela tiden ändå för att det ska kunna gå att göra det. Ja. Vi får 4 kvinnor i timmen i daglig verksamhet. Är det okej? Ja, det kan man ju på ett sätt tycka att om man skulle säga att det är en lön så är det inte okej. Men det är ju inte en lön på det sättet, eftersom går man i daglig verksamhet så har man ju sin försörjning via aktivitetsstöd eller sjukbidrag eller aktivitetsbidrag. Och om man skulle göra de här timpengen till en lön, då hade man ju fått ta bort den andra försörjningen. Så att vi säger ju att det är ingen lön, utan det är en sorts närvaro. Peng. Och kommunerna är inte egentligen skyldiga att alls betala ut något. Men jag kan hålla med om när man säger det sådär så låter det som att man har 4 kronor i timmen i lön. Men så är det ju inte, utan man får ju slå ut den pension eller den aktivitetsbidrag man har och tänka att det är timpengen. Varför kan inte Malmö stad anställa oss som har daglig verksamhet så vi får lön istället för pension? Ja, det tycker jag, det är en väldigt bra fråga, och hur vi ska kunna göra det i större utsträckning. Det kräver ett samarbete med Arbetsförmedlingen, för att då kan man kanske få andra stöd istället, lönebidrag eller så, och kunna få en riktig anställning i Malmö stad. Men samtidigt är det så att alla de tjänster vi har, när vi utannonserar dem, så får ju vem som helst söka. Och ofta är det ju flera 100 sökande per tjänst. Och då ska man liksom klara sig i den konkurrensen och vara den absolut bästa av de 200 kanske för att få tjänsten. Om man ska få det som en vanlig anställning. Tror du på telepati? Nej, verkligen inte. Och 8% har redan blivit mörda er i Malmö. Vad gör ni politiker? När det väl har skett ett brott, och mord är definitivt det värsta brottet som kan ske, då är det polisen som måste göra det. Och då är vi som är kommunpolitiker, vi måste vända oss till staten, eftersom det är de som har hand om polisen, och be att vi får hit fler poliser till Malmö. Är det mordet på Rosgård som gjorde det? Nej, det är faktiskt hela den serien av mord som har skett. För att jag tänker att varje liv är lika mycket värt. Så att det är klart otroligt sorgligt när en ung människa 16 år blir mördad, men det är faktiskt lika sorgligt med de andra, för ett liv är alltid lika mycket värt. Vad gör ni för att folk inte ska bli kriminella? Ja, där gäller det att se till, tror jag, i första hand att man får ett jobb. Och för att få ett jobb så måste man ha gått ut skolan med betyg eller ha en utbildning. Så därför måste detta börja redan kanske i förskolan, för man säger att de som har gått förskola har lättare att klara skolan. Så att man måste jobba på lång sikt, sänka arbetslösheten, höja skolbetygen, och där är vi på väg. För 6:e året i rad så höjer Malmö skolor sina
meritpoäng. Och det är en jättebra utveckling som inte riktigt syns. Så det är bra att jag får tillfälle att berätta det. Att vi blir faktiskt bättre och bättre på att klara skolan och att fler barn går ut med betyg. Och vi blir också bättre och bättre på att sänka det som är försörjningsstöd eller socialbidrag som det heter, för att fler och fler klarar sin egen försörjning. Ja. Vore det inte bra om ni öppnade fler fritidsgårdar? Jo, det tror jag kan vara en idé. Sen det vi har satt av pengar till nu, det är ju att stärka och göra att fler jobbar på fritidshemmen. För där ser vi att det har varit jättemånga barn och få personal, och då har inte personalen riktigt tid att prata och fånga upp alla barn som är där. Så att där gör vi en satsning i år på fritidsverksamhet. Sen är det viktigt att man är kanske med i någon förening, håller på med någon idrott och sådana saker. Det är också förebyggande för att man inte hamnar i kriminalitet. Räcker det? Inte en enda sak bara, utan alla måste hjälpas åt här. Man måste, som en sån sak att vissa barn skulle vilja börja spela piano, gitarr och sånt, då måste vi ha platser i kulturskolan tillräckligt. Så det är så många saker som behövs för att varje barn ska få någonting annat att göra som de tycker om än att liksom gå in i droger och kriminalitet. Vad är bäst med Malmö? Jag tycker Malmö är jättebra, för jag kan cykla i Malmö överallt. Jag tycker Malmö är jättebra för att det finns hav och strand nära. Och sen tycker jag om att det är en massa kulturliv i Malmö. Så tycker jag om blandningen, att här är så mycket olika folk i Malmö. Så att det är mycket som är bra med Malmö. Var det allt sämsta med Malmö? Ja, det är kanske just det här som vi har pratat om. Att yeah. Alla inte känner sig trygga för att... Ja, jag håller med där faktiskt. Ja, att även om de som nu har mördats ofta är kriminella, och att det är liksom kriminella gäng som håller på att skjuta på varandra. Ja. Så är det ändå så att även vi andra som inte alls är med i det kan känna oss otrygga. Och det är inte bra. Man känner inte sig säker i Malmö, och det är inte definitivt jag. Speciellt när jag är ute och går på kvällarna, då det händer som mest, tycker jag. Fast jag tänker ändå att sannolikheten är väldigt, väldigt liten att när man inte är del i de här kriminella kretsarna att man skulle drabbas. Ja. Jag cyklar själv på kvällarna och tycker att det känns säkert, men det är klart. Man behöver inte heller utmana ödet och liksom ta de farligaste vägarna. Nej. Kan ni inte sätta upp övervakningskameror? Jo, det är en bra idé, och det har ju visat sig att det hjälper. Och det hjälper att man kan klara ut brott som begås. Så det ska vi absolut försöka göra. Och då säger jag så för att vi inte helt heller själv kan bestämma det, utan det är länsstyrelsen som säger om man får lov eller inte. Men vi försöker ju att få mer tillstånd att sätta upp kameror. Men där är liksom en avvägning man gör mot att då helt oskyldiga människor som vi liksom ska bli filmade hela tiden. Att egentligen tycker man inte människor ska behöva bli det, men då kan det ju andra intresset väga över att man kan skapa trygghet och minska brotten, och då blir det viktigare. Och då får vi andra stå ut med att vi blir filmade. Mm. De ska sätta upp, de snackar om att sätta upp övervakningskameran i den knarkrondellen. Som jag uppfattade har man redan satt upp kameror där, och då har liksom knarkhandeln flyttat därifrån. För att kamerorna gör ju att då kan vi få bevis på vem som säljer knark, och då kan de komma i fängelse. Så. Men är ni inte rädda att de börjar sälja? De har ju
rätt in i parken och sålt. Mm. Ja, men det är det jag tänker, då flyttar det. Och då måste man ju i så fall flytta kamerorna också. Men man kan inte bara jobba med kameror, men det kan vara ett sätt på vissa ställen. Men man måste jobba på andra sätt också. Framförallt måste man ju se till att människor inte börjar använda droger. Hur ser Malmö ut om 10 år? Ja, det är väl ingen som riktigt vet det, men jag är väldigt optimistisk eftersom Malmö är idag en populär stad. Många vill flytta hit, så att det kommer vara större, fler människor kommer bo i Malmö, och då tänker jag, då har vi byggt många fler bostäder, många fler arbetare har kommit till Malmö, och sen, ja, vi fortsätter väl att ha olika bra kulturarrangemang och, ja, jag vet inte, 10 år går ganska fort, så det kanske inte har liksom blivit något helt annorlunda, men mer. Malmö växer. Man tänker att det är Hylje. Ja. Det blir byggt. Det är flera nya stadsdelar som säkert har kommit om 10 år. Och det ser man redan nu just ute i Hylje, hur det växer. Mm. Tack så mycket för att du ville komma hit. Tack ska ni. Men innan du reser dig så ska du få en gåva av oss. Här är en värdecheck på 4 kronor. Som du ska få av oss, så du vet hur det känns att få 4 kronor i timmen. Ja. Då får jag tacka för den. Och inser hur lite man får för 4 kronor. Ja. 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 Bra, tack. Vad skrattar du till? Det är garvsida i kaffet. Huh.